Logga in i min server! Logga in i min server! Jag är jätteliten och är typ 10. Okej, vad heter den? Det är de siffrorna som det var i den andra. Jag går in i... Till Mystic. Ja. Ljudet i av HVS. Ja. Det är jag som har TV:n. Ja, annars kan du sänka. Emil, jag ska försöka följa din på. Hej Emil! Vad är det? Jag är den där monkey. Den här laggar lite eller? Ja, lite. Momo. Jag kan ta Momo. Splitta i mig Emil. Jumbo. Fan. Belgum, fuck honom. Där är Win-Win. Nej, där är Hero. Fick det Hero. Teama med han där tricks. Inte länge till då. Emil, skynda. När jag står så lägger ingenting, när jag är liten så lägger det asmycket. Jag vet. Men när jag är stor laddar det ändå för mig. Splitta i den Emil. American talent, typ.
tror jag. Där är vi här. Jag som är inne bakom. Jag kommer in i tid. Du styr i botten, Emil. Du vet att du styr din i botten. Döda Nova. Döda dem. Här är Jumbo igen! Här är Jumbo! Jag fick Jumbo. Nu dör vi igen. Fick du han? Ja. Nice. Nice, nice. Jag hoppas att det spelar in. Oj, sen. Igen. Jag har 20 bort, Kristoffer. 20? Hur kan du ha det? 4, man kan ha upp till 20 bort där framme. Jag har haft 10. Man kan väl ha 10 bort på framme? Eller 100 bort, 20 bort. Det får man ha 10. Nej, inte 10. Eller inte 20. 10. Jag har haft 10 en gång. Nej. Det är någon som heter Live of... Live Tigar IT. Live Tigar IT heter någon. Live Tiger IT. Lever du? Mm. Var är du? Inget. Jag har teamat. Var är du ungefär? Jag vet inte. Om du tänker ungefär, var kan du vara? Mitten? Uppe, nere? Har du någon teamer? Ja. Vet du? Nere pro bro. Nere. Mm. Jag lever fortfarande, jag har inte dött någon. Men hur mycket mer så har du? Emil, du
Va? Jag gjorde det som min påtryck. Hur är det? Jag skulle en kille spitta på mig. Men istället så kommer det in en extra bot av min. Och fucking dödar den killen du spittar på mig. Va? Fett. Ja, men jag måste tänka hur det säger som jag gillar. Jag ringer dig senare idag. Kan du kolla på min livestream? Nej, men jag ska spela. Thank you.
tråkigt på skolan. Thank you.
denna server. Jag är vit till en kille. Jag är vit till en kille. Nej. Men han är min ledare. Ja. Så jag är vit till en kille. Snoppen igen. Ja. Jag hade förlorat, säger pussa på munnen, säger han pussa i munnen. Noah säger pussa i munnen. Han kan inte säga pussa på munnen. Han säger i. Thank you.
them nice car on bara THX. Han skrev att min bil var nicer bara THX. Fråga en andra som är nära mig. Du kan kolla det. Det har som att det kolla vad den heter, gå lite bak så. Du måste kunna se. Fråga handa. Hand. Fråga hand. Man kan inte ha monstertruck. Jo. Nej, inte längre. Jo. Jag får säga mitt. Jag låter där blir vi. Fråga om man kan hacka Money Team. Men tryck ifrån min bil. Måste vara nära. Annars kan det faktiskt försvinna. Någon kan springa det. Du måste vara nära det. Kör över bilarna då. Vilken är det? Det är det du kör bak hjulet. Mamma. Mamma. Vi kommer springa. Det kan gå åka till garaget. Jag vill inte att jag ska åka till garaget. Stylade polisbilar. Jag vill inte att jag ska åka till garaget. Ska jag ställa polisbil? Ska jag det? Nej! Shit, kräm honom! Ni tar igång sirenerna. Ho, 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 ho! Fett! Och... Tyfaj. Det står Jordi där. På min står det Johan. Jordi. På min står det Johan. Okay. Jag är på min bil, står det Johan. Det är Jordan.
kunna komma upp där bara för att ta den. Det är typ bara 40 000 kronor, Janne. När det är någon annan. Den är skitcool i alla fall. What? Det var för att du är bilen. Det är min bil! Jag tror nog jag gör så.
den dit? Vad tror du? Hur fan kom den dit? Kan ni hjälpa mig att skriva om vi kan ha en... Alla kommer bli nere. Om vi kan ha en bilträff på flygplatsen. Sen, gå in i polisbilen så har du kommit. Jag måste ha